Hej, Janne Boman här. Kommunstyrelsens arbetsutskott har idag sammanträtt. Några viktiga beslut. Det första, revisionen utav äldreomsorgen. Vi har för hög sjukfrånvaro. Vi har uppenbarligen en del problem med hur vi möter våra äldre i Borlänge idag. Det här behöver vi analysera och gå igenom. Hur ser det ut med arbetsmiljön? Hur ser det ut med ledarskapet? Hur ser det ut med kompetensen? Hur ser det ut med bemanningen? Det här ska vi titta på i en extern revision. Det kommer kommunstyrelsen att slutgiltigen ta ställning den 6 september nästa vecka. Vi har också beslutat att omsorgsnämnden måste komma till kommunstyrelsen för att rapportera hur det går med förändringsarbetet och hur det ser ut med vårdkvaliteten. Sen har vi tagit 3 stycken byggbeslut idag. Det ena handlar om att bygga en ny idrottsanläggning på sportfältet. Det handlar om omklädningsrum, sammanträdesrum, lagerlokaler för de föreningar som är aktiva både sommar och vintertid på sportfältet. Vi har också beslutat om att vi vill sätta igång bygget med 2 stycken LSS-boende. 1 i Buskåker och 1 i Bro. Och det här är en del av den nya LSS-planen. Vi har behov av ytterligare boenden och det här är de 2 första som vi sätter igång nu. Det var den sista rapporten från KSAU före valet. Vi återkommer eventuellt efteråt då vi ser hur valresultatet har börjat. Tack ska du ha och glöm inte bort att rösta.